Till Sabovic. Bergvall, fint samspel med Hampus Fint. Bergvall slår bollen. Bergvall som får tillbaka den här bollen. Och Gustafsson står upp bra i duellspel. Han vet var målet står. Alltid extra kul att se dem i A-lagssammanhang. Stabel väg att ta för Daniel Adjei. Vill bara gå av, men eget gott förlorspel för att Stryka, som vi har tjatat om här, men Jörgen har vunnit på några gånger och kunnat ut den nu. Djurgården vågar inte gå in och tackla, då kan Bergvall komma, då är det fint. Det är inte så tronivna för Djurgårdens uppspel. Bergvall kommer i nästa sväng här då.
Bergvall. Bergvall. Ser att Samuel Dahl finns nere här. Så Bergvall med god form. Mål för U21-landslaget. Lukas komma igenom här. Skickar in den. Bergvall. Och Edvardsen byter rakt av i viken till fönster. Bergvall gör det väldigt bra. Publiken gillar verkligen det de såg i det läget. Bergvall och han... Bergvall. Bergvall, det blir ett rakt byte där från Oliver Berg. Bergvall gör det bra. Bengtsson och Bergvall. Bergvall. Tajma de där löpningarna med passningsspelaren.